Hej, vi heter Max. Och Ella. Vi har lärt oss om botanik i skolan. Botanik betyder läran om växter. Vi ska visa er hur man sätter namn på växter och delar in dem i grupper. Och det behövs verkligen. För runt om i världen finns det fler än 400 000 olika växter att hålla reda på. Nu ska ni få följa med till en skog på jakt efter växter. Titta vilken fin vårblomma vi har hittat. Vilka vackra vita kronblad den har. Och de gula delarna är ståndare med massor av pollenkorn på. Men hur kan vi ta reda på vad den här blomman heter? Jo, vi kan använda en flora. En flora är en bok med bilder och beskrivningar av många olika växter. I en sån kan man leta upp vilken blomma man har hittat och vad den heter. Först tittar man noga på växtens olika delar. Hur många kronblad har den? Hur många ståndare har den? Vilken form har bladen? Är stjälken smal eller tjock? När man har koll på det kan man bläddra sig fram i floran och leta upp en bild som liknar den blomman man har hittat. Där är den! Det är en vitsippa. Men varför heter den så och vem bestämde det? Jo, det gjorde en vetenskapsman som hette Carl von Linné. Han levde för 300 år sedan och var expert på att sätta namn på växter. Vi tar vitsippan som exempel. Den här vårblomman har olika namn i olika länder. På svenska heter den vitsippa, på engelska wood anemone och på franska anemone sylvie. Från början hade vitsippan många olika namn runt om i Sverige. Inte helt lätt att förstå att det handlar om samma blomma, eller hur? Linné bestämde vad växten skulle heta på svenska, men han gav den också ett namn på latin. Latin är ett gammalt språk som människor använde för länge sedan i romarriket. Vitsippans latinska namn blev Anemone nemorosa. Då kunde alla i hela världen använda samma latinska namn och förstå varandra även om man inte pratade samma språk. Att använda latinska växtnamn var inte något nytt. Men innan Linné bestämde att det bara skulle bestå av 2 ord, då kunde de vara väldigt långa. Eller vad säger ni om det äldre latinska namnet på vitsippa? Oj, vad krångligt. Tack Linné för att du gjorde det mycket lättare att lära sig växternas namn. Här har vi några växter som vi tog med oss från skogen. Vi hittade lite mossa, en ormbunke, en tall som är en barrväxt och blåbär som är en blomväxt. De här växterna tillhör 4 olika växtgrupper. På vissa sätt liknar de varandra, på andra sätt är de olika. Som du kan se är alla växterna gröna. Det beror på att de har ett ämne i bladen som heter klorofyll. Klorofyll hjälper växterna att fånga in det solljus som de behöver för att leva och växa. Ormbunkar, barrväxter och blomväxter har rötter som tar upp vatten ur marken. Mossor har inte rötter som kan suga upp vatten. De har bara en slags trådar som gör att de kan sitta fast på stenar och trädstammar. Mossor suger upp vatten genom sina blad. Barrträd är de enda växterna som har kottar. I mellanrummet på kottarna sitter fröna. De sprids med vinden eller av djur som äter av kottarna. Fröna kan sedan gro och växa upp till nya barrträd. Blomväxter har såklart blommor. Om blommorna blir pollinerade bildas det frukter. Frukter och bär som äpplen och blåbär har frön på insidan, inte på utsidan som på kottar. Djur som äter frukterna hjälper till att sprida fröna som sen kan gro och bli till nya blommande växter. En del blomväxter gör som barrväxterna och använder vinden för att sprida sina frön. Mossor och ormbunkar har inga blommor, frukter eller kottar. De har inte heller några frön. Hur kan det då bli nya mossor och ormbunkar? Jo, de har pyttesmå sporer. Hos mossorna finns de samlade i små burkar som heter sporkapslar och hos ormbunkarna sitter de samlade under bladen. Sporerna är så små att man behöver ett mikroskop för att se dem. När en spor faller till marken och gror växer det så småningom upp en ny mossa eller ormbunke. Se här, vi har gjort ett herbarium. Det är en bok med torkade växter som både forskare och vanliga människor kan använda för att lära sig om växter. Vi har samlat in blommor under ett helt
år och lärt oss både vad de heter och vilken årstid de blommar. Du kanske vill göra ett likadant herbarium. Eller så gör du på ditt eget sätt. Du kan göra ett herbarium med bara blad från träd. Eller indelat efter färgen på blommorna. Hur du än gör är det ett bra och roligt sätt att lära sig om växter. Nu hoppas vi du ska få en riktigt spännande växtjakt. Kanske hittar du en växt som du aldrig sett förut. Och vem vet, vi kanske ses i skogen!